Ja. Dan, så här ser det ut. Det här är hela lägenheten. Det finns mikro och sånt. Här är när man kommer in. Och det är stort som 17 alltså. Så jag har dubbelsängar, eller säng. Och här säng igen. Och här är en dubbelsäng. Här är två enkelsängar. Så det finns plats för 7 här uppe om man är en hel familj. Och här är badrummet. Nu ska vi se. Kommer vi in i badrummet. Och det här då. Det var stängt. Ja. Jättefräscht. Bara för att visa hur det ser ut då, så är det här vad som är utanför.